we plunder, we rifle and loot, drink up, be hearty, show ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Well, kippen kom ni för som det. Back på husen. Oh, hey, här kör vi. We don't need her. Ja, jag var helt jävla alltid till. Nå börjar nu är för att trill. Gärna hår. Ja. Okej, gärna hår. Check. Sätt han mitt du. Mitt i. Ja, jag ska lägga på crafting. Okej, och så gärna pinnar. Check. Gera öx. Check. Gera pickaxe. Check. Så is. Ja, ja. Och så ligger mitt då, ja. Ja, du ska... Ja, hon ska vara mitt. I alla fall han ska stanna här i p.2 vatten. Alltså, ska den inte vara helt lerat, så? Ja? Ska den inte vara här? Nej, han sände för helt utkick här. Ja, annars så ger Arman John nästan. Oh ja. Han kör upp i armen. Okej, upp. Vi kan alltid flytta en sajt nu. För jag svär. Ja, men nej, jag alltid för sånt som stenar. Evstein. Just ampo utan hej. Hej. Jag har crafting table och jag heter ju. Är det stein? Inte longer så att kvarsta. Tack. Så vakte jag furnace. Ska jag furnace stein vid? Jag börjar nu. Nej, jag vill göra. Svär. Okej, nu tar han själv utanför så må jag för att finna kol. Yes. Nu är... Jag hade bort just så Arman John var uppe efter den så där för att vi är evident. Nej, han chattade ju till dig. Ja, så mycket. Men de har löpt mig där. Så jag hade läggt vet till att den evident. Jag skulle ha kontroller. Ja. Till tyst arbete nu. Jag måste arbeta på också säga. Oj, my lumberjack, I'm okay. I sleep all night and I work all day. Ja. Jag får en massa grus som ska dräpa där. Ja, så där. Slay them all. Dräpa där, gör du. Du ökar tröjan i mitten och skip, ja? Yeah, we got it. Det är ett träd som växer ut från luften i omvärlden. Det är något skoj. Börjar. Nej. Kan du göra? What are you talking about? Nej, det är så ett lugga en dag. Gera. Gera, kan du säga. Det är så det. Här och ger träkål. Bursur tränon.
Ja? Har du koll på så trädet? Har du någon väg till att göra furnace? Akkurat. Nej. Men kanske inte flickande träväg. Lockshort. Ja, det är backbjud till vatten så. Ja. Men du, det är släck naturligt. Det var en som ger sort. Where? Hero Brian. Bum bum bum. What? Annars så är det här i. Vad ska Hero Brian är? Han gräver hål, han just trö. Jo, han gräver hål. Han gör tunnelar. Tunnlar man. Esbern, vad först då? Jag vet inte vad han vet inte för. Jag vet inte vad jag vet. Jag får bara fram och så blev det Kom upp att det är som du... Hej Esbern, vänta vid. Oh. Hej nu, hej nu. Och bara Hero Brian ska finna på det. Bam, bam, bam. Oh. Wow! Oh. Wow! No! Hundaga! I have it. Ah! Vi har funnit nya crew members. Anledning mot det. Han gav sig Simum. Han gav sig. I heard a crash. Please don't find me. Please don't find me. Alright, så jag vet inte vad jag tar om Simum. Är fan någon? Stilla han. Du synar av hinnan. Jag tänkte jag. Han tar hört. No! Skrallar av dägga. No! Leave me alone! Skit, jag kommer över där. Skit gärna awesome stålvagn. Men jag kan Well inte done. den. Och jag ska bara välja här som är fannan. Nej, för att börja till bästa. Yes, yes. Jag hade nästan i här knockout nu. Hej honom. Hej honom. Trea. Oh! Jag drar som i hin save någon par i åttelsten för blåbå. Nej. Men jag vet du. Kan jag åka... vindjock. Är det inte vindjock nu? Men han är... Nej, tack han nutja. Kör inte han nutja till. But how? Okej, tack vännen. Jag fann backslash på. Jag kan köra alla upp några creepers. Det går inte. Det är Just det. Jag vet inte. Kom igen. Några törn köpa. Hopp. Nej, det kommer! Nej. Kaka stäv. Fall, beast of fall. Nej, jag ska ge armen John. Jag ska bara hatten mig. Han körde astromse för först. Han körde armen astromse. Spänt eller bara det han är till dig.
What foul magic is this? Oh, hey, creeper. Stand still! Come on! Eu vet ikke hva det Det är nog attach nu. Nej, sitta furnace i hinna skynda hornet. Hopp, bena. det regner! Det räknar! Ja! We're song! Ja! Kanu! Nej, Kanu? Det blir stäver. Det vaknar bara. Marina. En i stäver? Vad är det? En i stäver? Okej, kan vi byta en sån? Ja, vad har vi byta en sån? Här. Jag gör sånt på episoden. En ikke der. Nej. Esbern. Nej, inte så. Åh! Där vi. Yeah! Och Lägg sånn som var Jan. Hallå där. Kommer hit tanken, og jeg synes det er laks. Short. Ja, i dag. Får jeg synes det er kolde. Egil. Kan du? Du kan slippe å være kokker nå. Yay, how long pill for the pork chop on my woohoo! Og vi burde sette han ut etter til at jeg har en special surprise for ham. Oh yeah. Where did this just kolar? Jag får bränna trä vid träet, oh my god! Jag får bränna trä vid träet! Oh yeah! Du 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 du. Det var så. Så. Inne. Hinner med det. Ja. Stilla her. Ja, så at det kan stanna hos sina for nu. Ja, men jag har släckt vi börjar. Det är det. Upp! No! Jag får vet man i livet. What? Jeg levde ikke. Simum. Så, Han är ju livet inte. Simum. no. So much for his friend. Oh no. Eller är det? Nej, han är inte. Ja, men jag har hans karl redan nästan. Take good care of him. I will be right back. Let's go. Hey! Who's a good girl? Oh, börjar han är inte. Who's a good girl? Kan man ikke disable creepers bedre? Jag vill ha så här lagspelare. Jeg har ikke mått zombien, ikke lett dem. Fucking creepers. Kom bare inn og lett alt.
Han träffade så är det nästan fint. Så man inte kommer säga en. Nej. What a tragedy. Jag ser inte värre än det, Esbern. Jag ser inte värre än det. Katastrof. Fick du det efter så som det var, eller? Nej, jag samlade tillstå och drev en seger. Nej, jag har två skarar. Uh-oh. Nej. That excellent spa! Bueno. Här kommer jag tänkte nästa jag ska... Ja. Allt det som man ska ge bruka för att... Packen nästan och armarna. Ja, men packen dagar säger jag. Vem? Helvete. Dagar? No. Okay, so much for that. I started något koll som heter då. Jag har ett koll av mig. Okej. Vi måste göra det till facklar. Ja. Och we better. Men här är 13 koll nu. Fyrstan tillsammans. Woohoo! Obama! Yes, wanka! Jag ska inte göra.